Varmt välkommen till Education for Future. Jag heter Eva Donell och är ordförande i den här ideella föreningen som verkar för yttrandefrihet och folkbildning. Och sen så gillar vi ju människor som har mycket aktivitet för sig. Och just därför är det en extra stor ära att ta med oss eh, dagens gäst, Ingmar Ljungqvist, eh, författare och redaktör. Varmt välkommen! Tack så du Eva. Eh, och eh, dagens samtal handlar om vem är Ingmar är. Ja, du har väl sagt det mesta redan. Jag får väl Nej, lägga det kan jag inte. Nej, jag får väl lägga till lite mer då. Och Det är väl att eh, min eh, yrkesbana det var 40 år runt katedern och i klassrummet och, och runt eleverna. Och Det var på, med de ämnena då matematik, fysik, kemi och biologi. Jag hade alla de här fyra. Och som så... sagt 40 år eh, i skolans värld och eleverna har varit då från de kom väl när de var 13 och slutade när de var 19-20. Och de här 40 åren var då, då är det 38 i Sverige och två år faktiskt på secondary school i Västafrika, i Ghana, som var en enorm erfarenhet för mig. Och därav att du är en skicklig och väldigt erfaren pedagog. Och, men samtidigt, parallellt, så har du varit aktiv på olika fronter. Berätta mer! Ja, jag är väl lite barnfödd som rebell. kanske har det från min farfar, jag vet inte. Och hållit i väl länge i ens liv, då, att ifrågasatt mångt och mycket. Och Faktum var att jag på den tiden, mina sista år på universitetet, då lade jag till en miljökurs, för då börjar de här miljöfrågorna brännas. Det här som Greta Thunberg tar upp idag de här stora, stora frågorna. Och Det fick mig att söka mycket. Och Då sökte jag också på den politiska lösningen. Vilket samhälle skulle vi ha om vi skulle kunna lösa de här sakerna? Och Då hamnade jag uh, ute på en vänsterflygel. För Jag ansåg nog att man behöver någon form av planerad ekonomi men kanske jag ska ändra det lite grann också. Jag, hörde ju, jag var i Indien förra sommaren och träffade gamla vänner i Indien. Och De hade det i sin kultur att man borde avstå från vissa saker. Fast man kunde göra dem så borde man avstå eller åtminstone eh, ha lagom mycket Utav vissa företeelser i sitt liv. Och Då skulle vi också kunna klara överlevnadsfrågorna här på vår planet rätt så bra. Så, den indiska. Resan eh, den var mycket positiv för mig. Och berätta mer. Om mig själv eller Indien? Ah, <laughs> jag Ay, vi kan jag väl ta den stora biten då som fick mig att gå in och bli författare. Då. och Det var faktiskt när jag var i Ghana 1986. Kom jag dit. Och då såg jag på deras första sida i deras Daily Graphic, tror jag det var, dagstidning, en av de två, tre stora. Att där stod det då att tre forskarteam, ett i Tyskland, ett i USA och ett i England, samtliga påstod oberoende av varandra att då var det frågan om aids. Va? Och att HIV-viruset troligtvis var en laboratorieprodukt som har kommit ut. Och det är ju högaktuellt idag, med vad vi har med corona. Men den där tanken kunde jag aldrig släppa, så då var jag faktiskt i i Stockholm när jag kom hem sen och letade upp Roy Andersson som håller sin studio på Sibyllegatan. Han hade gjort precis samma resa. Han hade fått pengar från Socialstyrelsen för att göra en film, en informationsfilm för ungdomar om aids. Men han börjar med att läsa in allt han kom över om den här sjukdomen. då. Och då kom han faktiskt till samma slutsats, att det här har inte med naturen och någon apa att göra, utan det är en produkt av Klåfingrighet i bästa fall av forskare i ett laboratorium och slarv, eller i värsta fall ett medvetet försök till folkmord. Så på den bogen var det och sen läste jag in de här grejerna och jag letade upp ett forskarpar i Tyskland som var med då. De hette Jakob och Lilly Segal. De var judar och han var chef faktiskt för Humboldt universitetets avdelning för biologi och biofysik. Och de gav ut den här boken som heter Aids! Dispo fört in Pentagon Biokrig. Och Den är ju högaktuellt än idag. Så jag letade upp de här och vi hade jättefin samvaro. Och faktum är att jag fick de här forskarna, Jakob och Lilly Segal, och tog dem till Sverige. Och De var föreläste både här i Stockholm, Roslagstull och i Uppsala. Och Vi hade en turné med dem i landet. Och sen från andra sidan Atlanten så var jag också och hade kontakt med... Och vi fick fatt i de här böckerna. Den här boken heter Aids and the Doctors of Death. Skriven av Allan Cantwell Jr. Han är läkare och han bor i Hollywood. Och vi hade också kontakt, då brevledes, för då var internet inte så populärt. Men sen har jag också varit och hälsat på honom uppe i Hollywood. Och han polar ihop med Frank Sinatra Jr. Men sen fick jag ett meddelande nu att han hade gått bort i år på nyårsdagen. Men han var ju en bra bit över 80, så det är han förlåtet. Och det var inte utav aids. Men han kunde oerhört mycket om epidemins utbrott i USA. Bland de homosexuella vita unga männen som fick den här sjukdomen 1979, 1980 och sen brakade bara loss. Som en liten parentes så tror jag Sverige, Uganda och Sydafrika, de var de första två länderna i Afrika, fick det aidsutbrottet samma år. Sen har man ju skyllt på Afrika, men det är en helt annan historia. Så utifrån de två böckerna satte jag samman och gjorde den här, och grundkollade alla deras fakta och satte ihop. Och då vill jag nog hålla för givet att den här boken är... Jag hittar ju små, små petitesser som jag har rättat till i den här boken. Men de hade missat stora grejer. som eh, Makarna Sega kände ju inte till det här med ett stort vaccinprogram de hade i USA, experimentvaccin mot hepatit B. Det var ju de som tog det här vaccinet, för de har testat det på homosexuella just. Det var ju de som var de första som kom ut med det. Så sambandet är så klarlagt. Likadant var väl inte amerikanarna lika skickliga på att se det här med den afrikanska delen av epidemin, men det kunde de här från Tyskland, för de kunde åka till Antwerpen och in och titta på statistikbyrån i Antwerpen och titta på gamla liknande fall. Ni som uppskattar Education for Futures engagemang för yttrandefrihet får gärna donera via Swish. Gav de här böckerna något resultat? Fick du uppmärksamhet för din bok till exempel? Ja, vi kan säga att på den tiden var det väl så att media i Sverige var rätt så intresserade. Ett undantag och det var Bonniers media. Så när den här kom ut och jag fick den i, <laughs> så fick jag hålla en föreläsning i Göteborg på universitetet. En professor där tyckte det här var intressant. och Det var institutionen för ja, samhällsinstitution. Då var På läktaren var Sveriges Radio, lokalradion. Där var Arbetet, en stor tidning i Göteborg på den tiden. Där var Dagens Nyheter och det var fler press. Och De skrev och gjorde jättebra inslag, utom Dagens Nyheter. Och Där fattar jag ju först senare att det är en Yubonishägd. Så de har en egen agenda, vad som får stå i den tidningen och inte. Men de andra gjorde bra. Och de var ute mycket i lokalpressen i vårt land bra recensioner och så vidare. Dåliga också för den delen. Men eh, däremot var forskarsamhället oerhört kritiskt, eller liksom de brydde sig inte, fast med få undantag. Då. Vi har i Stockholm Sven Britton, som var en av de första aidsläkarna i Sverige, så han har till och med skrivit förordet i den. Så vi var ju lite tjänis på den tiden. Men han vågade ju inte i den situation han var, och var professor och sånt, följa med hela vägen ut. Va? Han tyckte boken var okej okay, och det var kunskap som man förmedlade. Men så sa han att jag saknar ju lite självbevarelsedrift, men det gör ju inte han. Så han vet ju vad, hur mycket man får ropa i den kyrkan som heter Karolinska institutet. Men idag är situationen en annan. Nu har media också valt en agenda som är otäck. Så du lyckades komma igenom bruset då? Eh, hyfsat, ja. Men sen, då, sen den heter ju Tabu inte för inte. va. Jag har ju fattat på mina, jag fattar ju långt senare att mina medmänniskor och sånt det var för starkt att ta till sig. Överhuvudtaget. Här handlar det ju både om sex, död och sen en medicinsk eh, forskning som hade gjort eh, fullständigt galenskap. De har öppnat Pandoras ask och släppt ut ett virus som då, det har ju idag till dags dato ungefär dödat 35 miljoner under 1900-talet. Så millennieskiftet kanske var uppe i drygt 20 miljoner döda. Så, kan vi väl säga om den? Här? Ja. Jag har förstått först i efterhand att vi är väl lite, man får vara lite knepig som en annan då, för att skriva en sån bok överhuvudtaget. Och det är ju samma med Roy Andersson. Va? Mm. Han vågade visa sina filmer. Han stod emot trycket och visade upp dem. Du har en till bok där. Ja, i samma veva som jag skrev den. Jag var ju ute den här aktiva. Jag satt ju inte bara hemma och läste rapporter utan jag hälsade ju på makarna Segal- och så mitt i alltihopa så fick min fru då fick hon bröstcancer. Så då sa jag, ska vi lägga av med boken så ska jag hjälpa dig. då. För att jag kunde ju ändå springa till biblioteket och läsa de här snåriga vetenskapliga rapporterna och översätta dem. Och det gjorde jag ju till viss del. Fortsätt du skriver sa hon då. Det kan du göra. Och ta Men tack vare det här sökandet så hittar vi på en läkare, Erik Enby i Göteborg. Så hon hann ta operation och tog bort ena bröstet och strålning upp i armhålan så hon fick en sån här svullen elefantarm så småningom. Och hon förstörde eh, eh, lymfnoderna i armhålan, och brände sönder dem. Men och så skriver den här boken också, som heter Cancer och mikrober tillsammans. för att eh, Det blev ju bättre och bättre när vi såg hans metoder. och Det kunde vi se här i hans mikroskop, Erik, hur blodet förbättrades på henne. Så vi skrev den här, men då fanns det ju inget förlag som var intresserade och det här var väl ingen kassa kod direkt. Det är inte pengarna som räknas. Så den här blev liggandes, men tittar vi på den nu för något år sedan, den håller ju än idag. Så vi, bara, vi skrev till den 10–15 sidor vad vad har hänt sedan dess? Och det är väl det bästa beviset. Hon fick sin cancer i början på 90-talet och så satte vi ihop den här 2018. Så då är det fråga om 25-årsöverlevnad. överlevnad, inte det med 45 som de fuskar med. Mm. Och din fru lever än idag? Ja. Mm. Fast vi är skilda, men det har inte med saken att göra. Nej, exakt. Nej, men vi kom tillsammans och satte ihop boken i alla fall. Mm. Mm. Och sen har du en till bok. Ja. Och det är väl det som har hänt nu som jag tror alla... Det är väl ingen svensk som har undgått detta med vad som händer. Här, är, här har de piskat upp en hysteri kring en coronavirus som inte verkar vara, nu när vi vet eh, hyfsat, Men lik håller man på och fortsätter piska upp den här hysterin. Och då är det en annan svensk, då, jag känner han lite grann, Japokop Nordangård som kom ut med en bok nu i november, december. Och Den heter Den globala statskuppen. Och där han faktiskt säger så att det här med coronan är bara en ursäkt för att nu genomföra en helt ny världsordning som ska vara teknokratisk. En teknisk sådan överföring av en liten, liten elit. Jag kallar dem de en procenten. Vi är de andra 99 procenten. Sen kan många av oss vara nyvaknade och... Vi är ju hjärntvättade med, det har de ju försökt. Det har ju jag till och med gjort med mina elever i skolan. Jag ser ju nu i efterhand, det jag lärde ut var väl inte fel, men det var bara halva sanningen i de här ämnena. Det finns en annan sida av biologin, och kemin och fysiken som inte lärs ut, och ännu mindre på de akademiska institutionerna. Vi ska återkomma till det ämnet snart i, ett, i en ny intervju. Eh, så att vi släpper den heta bollen just nu eh, och går vidare till... Du har lite spännande tidskrifter här framför dig också. Ja, och det blev väl så att eh, ja, efter att ge ut en bok... Eh, jag varnar ju folk, de tror de ska ge ut en bok och så eh, har de vunnit världen. Men vi hade en kompis där eh, också, och vi sa det. vi hade satt med så mycket stoff. Och Han var lite expert på cancer och hade som hobby lite, han var forskarassistent nere i Lund. Som hobby på fritiden så var han och letade i gamla eh, artiklar och sånt. Då fanns inte internet, det var inte lika enkelt då. Då gick till biblioteket och han hittade ju enorma fina cancerterapier och sånt där. Hur gör vi? Har ja, vi gjort en tidning? För då kan man rätta till ett misstag eller man, en artikel kanske är halvfärdig, en bok vill man vara helt färdig med. Men en artikel då kan man börja och sen kan man komma igen efter ett år och fylla på i den artikeln. Så då gav vi ut en tidning som vi då kallar för 2000-talets vetenskap. Och Den såg ut ett nummer så här och det är väl lite mig där. E för jag, har ju, ja, jag, jag som lärare, jag, jag blir ju lite rädd på slutet. Var eleverna som var dåliga? Var det fel på mig? Men sen kom pisa som visade att det var ju precis likadant över hela landet. Så då har jag gjort lite analyser på varför det gick så snett. Men jag säger också, det går att rätta upp hela saken om man tar i och använder sunt förnuft och kunskap. Och 2000-talets vetenskap den fick stor framgång, vad jag förstår? Ja, den, från 96 som vi startade så hade vi 20-årsjubileum 2016. Och då hade den så, vi var, jag tror hade 5 000 betalande medlemmar. Och då var den så bra, då kommer andra krafter in och vill ta över. Mm. Det lyckades de med. Det är, det är en annan Det är en annan bit. ja. Så det förde mig in på nästa tidskrift som vi gav ut då. Som heter Almanova. Den här ser väl fin ut. Som betyder den nya själen. Och det är väl lite... Här var jag fortfarande kvar i det vetenskapliga tänket som man har på akademierna och inte var så mycket utanför den boxen. Men här tar vi in den nya själen och tar in de här forskarna, internationellt kända Bruce Lipton, Greg Brayden, Lynn McTaggart- får ett mycket större utrymme här. Och det har vi ju, inte jag men Anna Bölmark har ju varit i kontakt med de här. Så vi vidgar hälsoperspektivet. för att Det går inte bara att bota en besvärlig sjukdom om man inte tar hänsyn också till själen. Det ligger så mycket där. Så då får man båda sidor av myntet, så att säga? Ja. Mm. Och där är väl jag också i min utveckling. Jag är ju himla glad där. 71 år, men ändå. Jag ser ju att det finns ju mycket mer att lära. Mm, mm. Ja. Och vad är det som har drivit dig under alla de här åren? Ja, dels var väl jag en rebellisk natur, så att säga. Va? Nyfiken till min läggning. Eh, men jag, jag vet det faktiskt. Det finns ju en fara med sånt här också. Va? Så jag vet då när jag gav ut den här boken, jag var på väg ner till Uppsala. Jag kanske skulle dra in hela tryckeriet, för det kan ju åka illa ut. Men då tänkte jag lite så här då att, och, och det delar jag med en en dansk forskare, professor i kemi, Niels Sarrit. Han uttryckte det ännu bättre än vad jag tänkt. Vi träffas här faktiskt i Stockholm nu i oktober-november. Han var ju den forskare först i världen som visade att rasmassorna från World Trade Center 11 september, fick han lite sånt i en påse hem till sitt labb. Så tittade han och undersökte det. Då hittade han ju ett kan vi säga experimentellt sprängämne som heter nanotermit som får en sån hög temperatur att det kan smälta stål. Då frågar jag, men då ställde jag samma fråga till honom, att du, du kan ju förlora hela din karriär, och hela ditt jobb och allting på detta. Ja, man han sa så Ingmar att... Eh, du, och mina barnbarn en gång frågar mig i framtiden. Morfar. Eh, Visste du på den tiden vad som begav sig? Eller visste du inte? Ja, det var klart, han visste ju. Han förstod ju. Men så blir ju följdfrågan på barnen då. Ja men morfar, var du på den goda eller onda sidan? Och då kan ju han i alla fall svara att han var på den goda sidan. Det är lite så. När vi lämnar detta tillfälle- eller kanske sista jordeliv vi har, så vad tar man med sig i bagaget egentligen? Det är väl en drivkraft vi har, att vi ska lämna över någonting till våra barnbarn och barnbarnsbarn som är bättre än det vi fick motta när vi var små. Det låter ju väldigt väldigt vackert. Är det någonting mer som du skulle vilja framföra till de som lyssnar och ser på det här programmet? Är det till exempel att de prenumererar på Almanova om de har intresse för det eller att de kontaktar dig om det är någonting speciellt som du... Ja, självklart är det ju då att ut och sök kunskap. Här är den väl lite filtrerad genom vår erfarenhet med tidningen. för På nätet kan man hitta lite för mycket. Det är inte lätt att leta sig fram där. Va? Men när det gäller, vi säger nu coronaepidemin, då ska man ju gå in och titta på World Freedom Alliance. Och sen bildade vi så sent, ordentligt, i söndags här i Stockholm, dess svenska gren som heter Frihet Sverige. Och Vi kommer ju så småningom att lägga upp på vår hemsida sådant filtrerat material som är oerhört trovärdigt. Så det kan man göra för att få en uppfattning och snabbare hitta en väg framåt och bygga en framtid tillsammans. Men det är, samtidigt är det bråttom, för de här krafterna, ska vi säga det också, de som inte tror och läser Jakob Nordangårds bok, han är ju på de goda sida, det är för att förhindra att det här genomförs. Men det finns ju en som tillhör den här, som heter Klaus Schwab. Tysk, EU, och sitter högt upp i EU, men också med i Davos-föreningarna, som har gett ut motsvarande bok, den som heter The Great Reset, Den stora återställningen. Det är hur man ska återställa samhället, och det är allt annat än trevligt. Hans... Eh, recept för en framtid. Det är ett högteknokratiskt samhälle där vi kanske inte får plats längre, 6 miljarder. Vågar ja, det... vi ta mer om det? Nej, nej, nej nu ska det... vi inte skrämma dem. Nej, precis. Ni får leta själva. Där. Ja. Precis. Uh, nej, men det här var ju jätteintressant. Hur mycket skulle det kosta att prenumerera på Almanova och hur ofta kommer den tidningen? Almanova enkelt, almanova.eu. Innan. Och 195 är det för innevarande år som precis har börjat. Och vi kommer ut, första numret kommer ut månadsskiftet mars, februari-mars. Och då kommer jag bland annat där, jag fick den i morse, <laughs> eh, på pdf. Erik Enby själv ska ge ut en bok nu som kommer ut också då borta i mars, men jag har fått den på pdf så jag ska recensera den nu när jag kommer igen. Så det blir väl intressant läsning hoppas jag. Lite mer om corona och, och sen vet jag inte. Det är bland, mycket blandad kompott. Mm. Tack så jättemycket! Tack tillsammans.